25.50. En prognos säger att energiförbrukningen kommer att fyrdubblas under en 25-årsperiod. Vilken genomsnitt, genomsnittlig årlig procentuell ökning förväntas då. Och då kan man tänka att det handlar om procentuellt. Det betyder att det ska vara exponentiellt. Så. Då har vi ursprungsvärde och, och det ska vara fyrdubblas. Fyrdubblas. Det vill med a upphöjt till 25, 25 års period och då Om man dividerar det med c, så den här är 1 och det här är bara 4 kvar. Så har vi 4 lika med a upphöjt till 25. Tar vi 25 rutan ur av 4 och A upphöjt till 25. Det är bara A som är kvar här. Så får vi 25 rutan ur av 4. Så får vi 1,057. 1,057. Då har vi vilken Årlig procentuell ökning, ökning, det här är förändringsfaktor, så har vi 1,057 minus 1,0 så har vi 0,057 eller 5,7 procent. Och det ser man faktiskt mycket nu om alla mobiler som ska laddas och allting som skulle laddas så det måste vara en, och vi ökar också, människor, eh, invånarna ökar också, så det blir mer och mer energiförbrukning. 5,7 varje år är det väldigt stor faktiskt ökning.